Hej allesammans och välkomna till en ny video. Kaja Cosmetics har nyligen släppt en ny foundation som heter Dewy Drop Foundation. Och jag har gjort en första intryck på den här. Men idag så ska vi köra halva ansiktet med deras It's Iconic Liquid Silk Foundation och andra halvan Dewy Drops Serum Foundation. Vi ska köra halva ansiktet av varje och vi ska köra ett fullt wear test. Så under dagen idag så kommer ni att få se hur de här foundationen sitter på min hud. Hoppas att ni är redo. Och jag är så taggad. Jag kommer givetvis ha ett fullt ansikte med Kaja Cosmetics, alltså bassmink uppe på detta. Jag är väldigt taggad. Jag tyckte extremt mycket om Dewy Drops Foundation. Jag har hunnit använda den 2 dagar till sedan jag spelade in förra videon när jag spelade in den här videon. It's Iconic Liquid Silk Foundation är inte för mig. Jag gillade den inte alls. Det är en av de värsta produkterna Kaja Cosmetics någonsin har släppt, tycker jag. Medans det här är en av de bästa produkterna, om inte de bästa produkterna som Kaja Cosmetics någonsin har släppt. So I am very excited. Och hur har jag tänkt göra det här då? För det första så har jag preppat mitt hud på bästa möjliga sätt. Jag började morgonen i morse med en fuktmask. Nu ska vi se vilken jag använder. Jo, jag använde Paula's Choice Recovery Mask. Ett 30 tjockt lager som jag lät sitta under hela frukost och allting. Sen gick jag och tvättade mitt ansikte och gjorde hela min rutin. Och jag använde alla mina mest så här fuktgivande, feta, för jag har väldigt torr hud, feta produkter jag kan, som inte lägger sig som en hinna. Jag har inte heller något solskydd på mig idag. Stagkrämen som jag har använt har lite solskydd i sig, men jag har inget externt, om man ska säga, för jag vill inte störa baserna nu när vi gör ett litet test. Och vi ska helt enkelt testa de här bredvid varandra och ni kommer få följa med under dagen för att se hur de ser ut och hur de ser ut på min torra hudtyp. Men jag börjar med att sätta undan luggen och sen hoppar vi in. Okej, så jag köpte en ny sån här It's Iconic Silk Foundation nu när Dewy Dropsen släpptes. Och varför gjorde jag det? Jo, för att jag har inte den kvar. Samma sak med concealer som jag kommer använda på hela ansiktet idag, den är också från Kaja Cosmetics. Alltså jag hatade de här så jag gav bort dem till någon, jag kommer inte ens riktigt ihåg vem var som fick dem, men någon i min närhet fick dem. Som fick chansen att testa. Och jag har köpt dem igen. Så det ska bli jättekul att se vad jag tycker om dem nu när det har gått. Vad är det, ett år sedan kan jag släppte sist eller? Jag börjar med i alla fall att ta lite mer än en. Jag lägger dem här så flyttar jag med fingret. Lite mer än pump. Jag gillar ju ganska mycket täckning som ni vet. Jag kommer inte heller använda någon primer idag. Kaja Cosmetics har ju flera stycken primers. Och jag tycker väldigt mycket om dem. Eller framförallt den lystergivande varianten. Men jag känner att vi kör utan primer. Jag har också 2 stycken svampar. Jag köpte en ny nu. När jag beställde foundationen för att kunna göra den här videon så att de inte blandas ihop på svampen. Och varför gillar jag då Dewy Dropsen? Jo, men alltså den är ett så jävla fin. Medium täckning, superfin. Och då menar jag verkligen super super fin lyster. Jag älskar att jag håller upp luggen som att jag inte just satte hårklämma i håret för att jag skulle slippa hålla upp luggen. Jag har så himla höga, vad heter det? Valv här, så håret ligger liksom över. Men den här är så fin. Det enda så här stora negativa som inte jag tycker om med den här, och det håller jag fortfarande fast vid, det är att jag älskar inte droppen i foundationen. Jag önskar att det var som Kajas It's Iconic som har en pump. Och jag vet inte varför de valde att inte göra så. Det stör mig lite, de har säkert en jättebra anledning. Men för mig personligen så hade jag älskat om den kom i pumpflaskan istället. Det kanske de kan ändra till framtiden om det är fler som tycker det. Men sen är det också så att den här är i 20 warm. För det är det som de har. De har kalla och varma undertoner. Medan It's Silk Foundation, nej It's Iconic, förlåt, Silk Foundation, den finns också i neutrala undertoner. Och jag tog den i 21. Så det är den neutrala. Så kanske kommer det vara lite skillnad. Och i sådana fall är det som det är. Men kolla i alla fall vad fin den här foundationen är. Alltså den är så himla fin. Lägger bort svampen och tar den nya svampen eller den andra. Skakar. Och den har en liten, hör ni? En liten kula i sig. Och jag pumpar ut den här på min hand, tror jag. Alltså när jag gör så här. Gud! Är det här 20 eller 2N? Jag kommer inte ens ihåg den här. Den här är så varm. Det där är ungefär samma mängd. Det var inte ett fullt pump först för att jag ångrade mig när jag la det på. Hur är den här neutral? Undertonerna personligen tycker jag definitivt att de får jobba på. Men i alla fall, den här, men gud, den här är ju ännu mer orange än vad den varma är på mig. Det minns inte jag att den var, om jag ska vara ärlig. Jag har inte tittat på min första recension, och gud, flashbacks. Jag har inte tittat på min första recension av Kaja Cosmetics It's Iconic. Men alltså den är så matt. Jag förstår inte hur de
marknadsförde den här foundationen som en, vad ska man säga, alltså Kaja och Bianca körde så hårt på hela, den är lystrig, passar alla typer av foundation, alltså den är så jävlans matt. Kolla skillnaden, nu, jag har ju en väldigt mycket naturlig lyster i min hud och givetvis eftersom jag har så mycket hudvård, men oavsett, min hud är betydligt mindre torr och betydligt mer balanserad. Mina eksem är inte heller aktiva som jag vet att den var när jag testade Kaja sist, men nu när jag har applicerat liksom bara basen, så här ser ni alltså 2V eller 2W och 2N på, jag ska inte blanda ihop svamparna nu, men jag ska ju blanda ihop dem så att jag inte har en line på ansiktet. Färgen är som ni ser väldigt mörk för att vara nummer 2 tycker jag i en range. Samtidigt som till exempel, jag har ju då BB-sticken också från Kaja Cosmetics, och 10V är jätteljus istället, så att jag vet inte. Jag vet faktiskt inte riktigt. Men det är inte så katastrof som jag minns den. Den sitter faktiskt riktigt, riktigt fint. Ni måste komma ihåg, och jag vet att ni är många som tittar på Kaja-videor som inte följer mig vanligtvis, och jag vill verkligen säga det. Det är väldigt få sminkprodukter som passar alla, och det är också otroligt mycket, inte bara hur produkterna är utan också vad man vill ha för typ av resultat och vad man gör under dagarna. Är man väldigt aktiv, är man väldigt inte aktiv, alla sådana där saker spelar roll. Så att jag säger att jag inte tycker om något betyder inte att du inte kommer göra det, och du får tycka om saker, och när jag tycker om saker så behöver du inte heller gilla de sakerna. Jag gillar den här foundationen mycket, mycket mer än vad jag mindes att jag gjorde förra gången, för att jag hatade It's Iconic foundationen när den kom. Alltså, jag kan inte, eller hata, det är ett så jävla starkt ord för det är sällan jag använder det, men jag var så besviken, de hade hypat upp den som fan och jag var så besviken. Det här är vad jag förväntade mig av det här. Och ja, samtidigt så vet jag att det är svinmånga svenskar här. Stora jämförelsegrejen då, täckningsmässigt, It's Iconic har mer täckning än Dewy Drops. Dewy Dropsen är onekligen mer oljig och mer fet. Den är inte speciellt fet, men den är fetare än It's Iconic. Och jag, ja, nej men alltså det är 30 ml, flaskorna är väldigt lika trots att det här är en pipett och det här är en pump. De ser ju som sagt, båda sidorna ser jättefina ut. Jag tror att när båda sidorna är på, så kommer, alltså när jag har lagt på allt smink, då kommer jag inte se dunder mycket skillnad på sidorna. Alltså så här precis initialt. Jag tror att den här kommer vara väldigt torr under dagen. Jag känner redan stramheten, och då är ju jag en väldigt torr person. Färgerna är absolut inte perfekt match för mig. Jag är ju mitt ljusaste så här när vintern precis har varit. Men färgvalet är ju egentligen bara mitt fel, det är inte Kajas grej. Det är ju bara det att det kan vara bra att veta att 2 är ganska mycket mörkare än vad steg nummer 2 vanligtvis är på de foundation som jag brukar recensera. Vi fortsätter i alla fall framåt, och det här är då Kaja Cosmetics deras It's Iconic Concealer i 2N. Och den här är ju också för mig, jag kommer lägga den här på båda sidorna nu då, för de har ju inte släppt en Dewy Concealer med det här. Den här är ju inte lika katastrof tyckte jag själv som foundationen var. Med det sagt så är det inte en favoritconcealer någonstans. Men det är väldigt länge sedan jag testade. Det här är Dewy-sidan svampen, men här uppe har jag inte haft så mycket produkt, så att så mycket, eller så noga kan vi inte vara blanda. Men jag ska blanda den andra sidan under ögat med den matta sidan. Hög täckning på Dewy-sidan, alltså när man blandar in den i den här lystriga foundationen, faktiskt inte bärar av, alltså not bärar av, nu bytte jag svamp om ni inte uppfattade det. Ja, jag tror att ni kanske ser, det är lite svårt att säga, jag känner och ser väldigt tydligt att den här sidan blir betydligt torrare direkt för att den är uppbländad på liksom ihop med en torr foundation. Men med den här som blir liksom ihopbländad med den här lite mer dewy, blir mycket mycket finare. Så kanske hade jag tyckt om den här concealern mycket mycket mer om jag hade använt den mer med en dewy bas. Förstår ni vad jag menar? Men
Ja, ingen utav sidorna ser dålig ut alltså. Okej, ni ser här på näsan till exempel dock, där jag har applicerat concealer. Betydligt torrare, eller betydligt mycket mer torr än vad jag var alldeles nyss på de ställena. Men det är alltså, inte för att vara sån, jag har absolut testat sämre. Och jag vill också säga det, att ibland så är det som sagt ganska många som tittar bara på mina Kaja-videor och inte min vanliga content. Den här kanske inte var min favorit, jag kanske rent av avskydde den. Men det är inte den sämsta foundationen jag har testat. Absolut inte. Långt ifrån faktiskt. Okej, som bronzer, jag köpte ju då, ni vet, dewdropsen i en mörkare färg också. Älskar, men jag kommer att använda BB-sticken och jag har 50V här kvar. Jag har haft 30V innan. Jag tar inte så mycket av 50V för jag tycker den är ganska mörk som bronzer på mig. Men jag har haft 30V innan. Men den är typ slut. Oj. Så jag kör, nu fick jag något här. Så jag tänker att jag kör lite det här då. Och det här är ju egentligen, hörni, en, ja men alltså det är ett BB-stick. Alltså det är ett, det är en foundation eller en bas liksom. Och den är faktiskt super super fin. Men den är ännu finare som bronzer. Jag sa det, jag har sagt det förut många gånger faktiskt, att jag tycker att de ska släppa riktiga bronzer och kontorfärger i den här formulan. Nu byter vi svamp. Åh, kolla skillnaden på blendingen. På den matta ytan och på den mer dewy. Jag skulle ha blandat den matta sidan först, insåg jag nu. Men det är lätt att vara efterklok. Jag ska bara ta lite till så att jag har något att blända med. Ta lite på svampen bara. Det är så lätt att vara efterklok. Gud, den är finare dock än vad jag mindes. Den matta alltså, eller It's Iconic. En sak också, alltså jag vet, jag ursäktar mig så mycket för att ni förstår inte hur mycket människor det är. Det är så svårt att prata om Kaja som är så hypat. Men det som jag också vill säga är att man har rätt att ändra sin åsikt om saker, hörni. Även om jag skulle ha sagt att jag hatar den här, jag tycker inte om den här. Inte för att jag använder de orden dunder ofta, men jag har verkligen uttryckt min ilska på It's Iconic. Så måste jag säga att man får ändra sina åsikter. Och det är hälsosamt, vi ändrar våra preferenser och vi testar och vi har nya erfarenheter. Och det är de preferenser och erfarenheterna som man jobbar efter, eller vad man ska säga. Och this is not too bad. Föredrar fett mycket the dewy side dock. Nu fortsätter vi. Jag ska sätta allting lite grann. Den matta sidan vill jag egentligen inte sätta så mycket. Nu håller jag på att hiva ner min plattång, hörni. Jag tar en helt ren LO Cosmetics puff. It is my favorite. Och sen så tar jag lite grann utav pudret. Det här är deras loose matte translucent. Väldigt fina löspuder, både glow och det matta är så fina. Jag jobbar in en liten mängd bara i puffen. Och sen så sätter jag framförallt här under ögonen på båda sidorna. Den andra har lagt sig i, vilken svamp är nu den matta, det måste vara den här. Nu ska vi se här. Oj vad mycket den har lagt sig på den sidan. Jag tror också att jag kanske är lite mer rynkig på den här sidan. Eller vad ska man säga, jag tror att jag är lite mer textur under det här ögat dock. Nej men puderprodukter, eller de lösa pudrarna är superfina från Kaja faktiskt. Det är en av mina favorite things. Okej, jag lägger lite mascara, jag har en öppen här från Kaja, det är deras Space Intense, den är faktiskt bra. Det här är från julkalendern. Som jag testade här någon gång nu i början av året. Den är really nice. För en gångs skull tänkte jag inte ha någon ögonskugga på mina underfransar. Om någon av er får en stroke så har jag alltså inte glömt det utan... Jag bara skiter i det då. Jag tänkte att jag skulle använda de här idag. Det här är faktiskt min favoritformula på Kaja Cosmetics blush tror jag. Jag har två stycken färger kvar. Jag köper ju alltid allting vid lansering. Men jag kan inte ha kvar allting för alltid. Men det här är de två färgerna som jag har använt mest. Det här är, jag kan inte läsa, Raspberry Passion och Wild Strawberry. Och jag tror faktiskt att jag ska ta Wild Strawberry som är den här lite mildare. Och jag har också en pung här med bara mina Kaja penslar faktiskt. Som jag, den där gillar jag ju, men den här gillar jag ännu mer. Den här är ju jättebra, det här är, vilket nummer den här, F03. Och jag tar, de här är inte superpigmenterade så man kan ta ganska mycket, eller så. Och så lägger vi lite, vad sa vi nu då, Wild Strawberry. Ja, den är jättefin faktiskt. Det här är också en av mina absoluta favorit Kaja-produkter. Använder väldigt, väldigt sällan, men de har så mycket blush-produkter och så. Så det här är ju en lågpigmenterad,
Jag tar en sida som jag inte har någon produkt på. Lågpigmenterad. Lite mer lystrig, inte skimrig formula. Som jag tycker är superfräsch. Och sen så kan jag ju då inte låta bli eller och ta lite highlighter. Och ni vet ju att Sydney, ska vi hitta en liten pensel. Den här är också jättefin. En av Kajas bästa penslar tycker jag. F09. Det här är också en av mina mest älskade produkter från Kaja. Det här är original highlighten i Sydney. Eller heter du det? Jo då. Ibland blir jag osäker. Och jag lägger lite på båda sidorna. Så att det inte ser så matt ut. Det jämnar också ut lite när jag har två olika baser. Oh wow, if I say so myself. I look pretty cool man. Jag kommer också köra lite setting spray idag. Med tanke på att jag alltid använder setting spray annars. Och de har ju samma förutsättningar. Så kör vi lite setting spray. Jag kommer inte dränka mig själv dock. Det här är That Extra Hour från Kaja. Och det är den som är, ska vi se, som förlänger hållbarheten på smink. Min favorit är That Dewy Look eller That Hydration. Två sjukt trevliga mistar, men den här är också bra. Det är verkligen en lite mer så här stickig setting spray. Och avslutar vi med en liten läpp som såklart också får vara Kaja då. Jag tar deras Sonoran Lip Pencil och VK Lip Oil. Bara lätt för en liten läpp. Jag ska bara vara hemma idag, men ni ska ju få ett wear test så klart vi ska ha en läpp hörni. Jag lägger också lite mer färg här ute. Alltså på liksom läppen. Liksom på läppen. Tänk att jag lägger läpparna på läppen. Nej men liksom i kanterna. Och det är bara för att jag ska få en lite mer plump feeling. Och det är också den här läppoljan är inte jättepigmenterad. Jag vill ha en mjuk och fin läpp. Och läppoljorna är supertrevliga. Det här är som sagt i VK. Jag gillar bara inte med de här läppoljorna, eller glansen av det, att den här applikatorn är lite för trång för det här hålet. Just på läppoljorna är det inte tvärvärst störande. Och de här luktar också typ kola tycker jag. Men på läppglansen, ibland så blir det så här. Ja. Jag önskar bara att han kunde hitta på något sätt typ att få den här stoppen eller någonting och bara vara en millimeter mindre typ. Ta upp lite produkter. Oh. Wow. Och så här ser då alltså sminket ut när jag är helt färdig. Gud, det börjar bli varmt här nere i källaren nu. Nej men så här får ni då en bra bild av hur sminket ser ut. Och nu ska vi se alltså hur de här foundationerna håller mot varandra. Hur, vilken sitter bäst, vilken sitter längst. Sitter fint hela dagen. Är båda lika, alltså förstår ni vad jag menar? Vilken är bäst tycker jag på min hud. Och nu, så här när jag är allt färdig, så ser jag typ ingen skillnad. Täckningsgraden känns ungefär densamma. Sitter ungefär likadant på huden. Ja men du vet alla sådana saker. Jag tycker att den här sidan har lite mindre täckning. Och så tror jag också att det är tänkt att det ska vara. Jag känner mig också lite torrare, lite stramare på den här sidan. Men ingen katastrof, jag känner mig liksom fin och snygg och hela basilusken så att säga. Men nu fortsätter jag min dag, jag ska filma lite, jag ska jobba lite. Ska ut med Harley i skogen, ni vet alla sådana saker. Och ni får givetvis följa med under dagen för att ta reda på vilken som är bäst. Okej, jag står uppe i mitt ljusaste rum. Det här är matsalen som bara är glas överallt så att ni verkligen ser hur den ser ut. Jag är inte i solen utan, ja det ser ni ju. Utan det är bara väldigt ljust. Och som ni ser så är ju foundationen alldeles för mörk för mig. Men det är ju som sagt mer kanske för att jag har valt fel. Eller vad man ska säga. Tänkt fel, valt fel, whatever. Men allting så ser ju väldigt bra ut. Jag är väldigt torr under ögonen. Jag tror att ni ser det. Extremt torr under ögonen. Det har bara gått 2-3 timmar snart. Annars så ser det jättebra ut. Läppen är typ borta men jag har ätit lite så det är inte så konstigt. Annars så ser det helt okej ut. Jag känner mig betydligt torrare och mattare på den här sidan än vad jag gör på dewy-sidan. Och den som är dewy också är lite mer, vad ska man säga, klibbig och, ja men ni ser ju att den är lystrig. Jag tror att man kanske ser ännu mer om jag gör så här. Ska jag låta kameran, åh gud vad just det var. Så tror jag att man ser skillnaden på lystret väldigt mycket också, ser ni där. På dewy-sidan mot It's Iconic. Så det är spridigt, det ser bra ut, det känns bra. Men jag föredrar ju absolut dewy. Och det känns ju lite bra nu när jag ändå tyckte om
eller tyckte att Iconic såg helt tok ut, så blev jag lite orolig. Jag bara, shit, har jag sågat den här alldeles för hårt? Oj då, håller inte där. Men det ser bra ut. Ni kommer få check-in för övrigt nere i sminkrummet också sen. Det är bara det att jag ville se att ni skulle få se i naturligt ljus också. Och jag bjuder också på en solande liten hund. Vad säger du, Harley? Vilken foundation ser du där finast? Hej allesammans! Nu ska vi se, nu är vi check-in nummer 2. Förra gången fick ni från telefonen, jag hoppas att ni såg bra nu. Nu sitter jag framför mina starka lampor i sminkrummet igen. Det har gått, där har jag en klocka numera. Gud, jag glömmer att jag har en klocka framför mig numera. Det har gått ungefär 6 timmar sedan jag applicerade foundationen. Och det har hänt lite nu. För det första så kan jag verkligen känna skillnad på de två sidorna. Jag känner mig inte ett dugg stram, torr, ingenting. Vi har varit ute nu, jag har inte haft någon jacka som har, eller mössa eller någonting ni vet som har stört någonting. Men vi har varit ute, vi har gått i skogen, ja men du vet så. Och den här känns mycket mycket torrare, förståeligt. Jag har också, jag hoppas att ni ser, jag har blivit lite fläckig här. Här, nu ska vi se så att jag ser rätt, ja, här och här har jag blivit lite fläckig. Och det är på tre olika ställen, så att jag tror inte att jag har liksom råkat, ni vet, left life och bara utan jag tror bara att den är liksom, den är lite för torr där för mig. Det är väl lite torrfläckigt också, det känns som rimligt också. Den här sidan, så vitt jag kan se, har ingenting flagnat av, ramlat bort, ni vet här. Allt ser jättefint ut på den. Det har lagt sig lite grann runt näsan. Det har lagt sig lite grann i mina fina linjer. Det är ingenting ovanligt. Det händer faktiskt ganska ofta med mig för att jag är så torr. Och ni ser också att den har börjat krusta upp lite, du vet, så här. Så att den matta sidan är definitivt mattare. Den är inte riktigt lika fin som dewy-sidan. Men hållbarheten 6 timmar in, vi närmar oss så snart en arbetsdag, är fantastiskt, fantastiskt fin på båda. All läppprodukt är såklart borta. Nu har jag käkat 1,5 gång sedan jag applicerade det. Så jag tycker att det ser bra ut. Men dewy-sidan är definitivt finare än den matta sidan. Är vi chockade över det? Nej. Jag måste också säga att jag känner mig bra crusty här under ögonen alltså. Concealern, it's not it alltså. It is not it. Fattar inte riktigt hur den här är så himla. Den känns så himla krämig först, och sen sekunden som den liksom torkar ner så blir den så jädrans mätt. Ja, det är allt jag har att säga. Det ser fortfarande, om jag får säga så själv, väldigt fint ut. Mitt hår har lagt sig väldigt mycket efter att jag var ute på promisen i skogen. Det var lite små fuktigt i skogen faktiskt. Så ser det ut. Vi syns igen om 2 eller 3 timmar kanske. Hej allesammans, jag är jättetrött. Klockan är, jag har ingen aning om vad klockan är. Jag ser inte där borta än, så jag är så trött i ögonen och grusig. Men det har gått 9 timmar sedan jag applicerade foundationerna ifrån Kaja Cosmetics. Jag måste få bort håret ur mitt ansikte. Vet du, där är en sån trigger för mig. Att håret kan inte vara nere när jag är trött. Det blir dunderöverstimulerad på exakt 2,2 minuter. Jag stoppar upp en liten ponytail. Nej, en sån här liten claw clip. Alltså, låt oss prata om det. Det har alltså gått, vad sa jag nu då? 9 timmar sedan jag applicerade Kaja Cosmetics Foundations. Dewy dropsen är fenomenala. Jag har ingenting negativt att säga förutom förpackningen då, och det är verkligen bara en smaksak. Jag har ingenting negativt att säga. Den sitter så himla fint. Så vitt jag kan se, den har liksom inte, den har lagt sig lite i näsan, men den har inte liksom lagt sig fult någonstans, ballat ur någonstans, ni vet, alla såna grejer. It's iconic, nej fel. It's iconic foundationen, alltså mycket bättre än vad jag minns. Och det är inte så att jag bara testade It's Iconic i den videon, utan jag testade ju den ett tag givetvis. Och jag tyckte verkligen inte om den. Min hud är, för det första så är det ganska fint väder ute, så att jag är liksom inte dötorr. Det har varit ganska fint väder ett tag, så jag är inte världens torraste. Och jag preppade extremt noggrant i morse. Torr här på överläppen, laxer lite runt näsan, skavts av här, här ser det lite fläckigt ut. Du vet lite så. Men generellt alltså väldigt bra. Och jag kan intyga om att Kaja Cosmetics har gjort ett bra jobb, framförallt med dewy dropsen. Det här tror jag kommer bli en, det här tror jag kan bli deras största kassako
någonsin. Den här är en foundation som massor, och då menar jag massor utav människor, kommer köpa om och om och om igen. Och jag tror att ni kommer göra det med väldigt, väldigt, väldigt gott samvete. Jag vill påminna er om att i min förra Kaja Cosmetics video där jag testade dropsen, så testade jag ut, nej, det gör jag ju såklart, det var inte det jag skulle säga, så tävlar jag ut 2000 kronor på Kaja Cosmetics, där ni kan handla era egna färger. Så vill ni tävla om det, så gå till förra videon, jag länkar den här uppe i lilla kortet. Men svin roligt litet test. Kul att ha verkligen fått lägga dem emot varandra. Och som sagt, de andra åsikterna har ni redan hört. Nu ska jag öppna min Nougat, och sen ska jag tvätta av med det här sminket och ska lägga mig i soffan. Nu var det någon som plingeliplångade. Very exciting, 2 gånger plingeliplong. Stäng av ljudet, Margareta, snälla, när du filmar. Men tack så jättemycket för att ni tittade idag. Jag hoppas att ni har gillat den här typen av Kaja-video. Kul med wear test ju. Jag ska försöka vara duktigare på att göra dem. Och så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Jag gör så mycket rolig och härlig skönhetscontent året runt.